Yes, I'm the only thing that I love about you yes. is that you don't stand up next to me. Watch this. Stand up for a minute. Okay. Watch this. God morgon Sverige, ringelingeling. God afton och välkomna till Sveriges magasin igen. God morgon. God natt alla barn. Ja, god afton och väldigt välkomna. Nu är vi ju så hopplöst välvilliga i det här programmet så vi vill gärna vara säkra på att ni sitter skönt. För det är så att ni tänker se 6:30 hela kvällen ikväll så blir ni sittande till fram emot midnatt nämligen. Vet du vad du har sagt nu? Nej. Jo. Du har sagt god afton i det här programmet 6:30 för allra sista gången i evighet. Amen. Vet för, du vad? Ja, 176 gången. Ja, vet du vad amen betyder? Ja, så här på världsligt språk så blir det väl klart slut eller så? Klart slut, ja. Ja. Man kan säga sig så här också att det finns många inom ja, den artistiska världen överhuvudtaget och de som överhuvudtaget har framställt sig att nu ska vi sluta. Sen har de avskedsföreställningar så den 10-20 gånger eller 100. Men det här är vårt absolut sista halvsky. Får jag ägget? Det värptes där tycker jag. Varsågod. God afton, mycket välkomna till oss. Har du sagt god afton på ett lite pryligt sätt då? Nej, då säger jag god afton på ett lite pryligt sätt. Det tackar vi för. Ja, det var där nere ni satt här i Studio B. Ja, det var det. Det var sista gången i april 73 som vi tog ett vemodigt farväl av 6:30. Mm. Men nu är det nya friska bollar som du ser. Ja, det ser lite annorlunda ut nu. Ja, det var i huset. Jag jobbar med det just nu. Känns det att vara tillbaka här då? Ja, det känns skostulorna slits nu som förut. Trapporna är välbekanta, det är skojigt. Kom ska vi se. 6:30 var ju då först i raden av magasinsprogram och kaféer. Mm. Var kom den här programidén ifrån från början? Programidén, det var en order att göra ett blandprogram för hela familjen. Ett underhållningsprogram för hela familjen. Order från vem? Order från kanaldirektören. Det var så att TV1 egentligen skulle gjort ett program som heter Tonight, ett sent kvällsprogram. Och av någon anledning blev inte det av. Och då sa han tvåan för med något som heter Kvällsöppet. Och då skulle vi möta upp. Och då mötte de upp med det här programmet som alltså skulle starta redan 6:30. Och det här med 6:30, det var ju då också helt nytt ja. Att man sände vid den tidpunkten. Ja. Vad var tanken bakom det då? Ja, det var att vi skulle vara lokomotiv för TV1s utbud för kvällen helt enkelt. Man tänkte att börja om titta på ettan så stannar han kvar. Gjorde man det? Gjorde tittarna? Ja, jag vet inte riktigt. Inte alltid. Nej, jag tror inte att det fungerade så helt och hållet faktiskt. Men jag har också för mig att det var så att i början så gjorde man så att man satt kvar då kvällen igenom. Men snart kom man ju på att det faktiskt var en knapp som man kan leva över till en andra. Vi tittar inte så lätt lurer. Nej, vad hade man, vilka andra ambitioner hade man med det här programmet? Tonvikten skulle då läggas på underhållning för hela familjen. Men det skulle också vara, alltså det här som jag säger nu, det var sånt som redaktionen sen kom fram till. Men det skulle också vara blandat med samhällsreportage och med kultur. Och vad du än presenterar, som till exempel kultur, så skulle man göra det på ett sätt som var fullt begripligt för alla människor. Gustav Fröding. Det var dans bort i vägen. Hit till detta lilla gröna hus på Djurgården i Stockholm hade han till slut kommit under sin irrande, jagande jordevandring. Det var år 1907 och han var ännu bara 47 år gammal. Men bli nu inte överraskad då ni möter hans bild. Det är alltså ingen 80-årig gammal man ni ser. Det är en man som ännu inte fyllt 48. Men det är en människa som lidit mycket. En poet som har hela sitt dugliga livsverk bakom sig och som i många år suttit inspärrad på mentalsjukhus. Ständigt på jakt efter någon enkel metod att förkorta livet. För feg att uthärda fysisk smärta. För rädd att ge något av sig själv. För stolt att ta. Och hit hade han alltså till slut kommit på sin lidandes väg. Här är det rum där han vankade av och an under dessa eviga sömnlösa nätter då han ständigt pressades av ankelmod, av skuldkänslor,
av hetsande, mystiska röster. Var fanns livet? Här eller på andra sidan? Var fanns kärleken? På det forna glädjehusen eller i moderns sköte? Och på dagarna vandrade han runt i vårlig grönska eller bland dansande höstlöv och tänkte förstrött på rader han skrivit i ungdomens dagar. Denna rimmade vers, denna lyrik som nu föreföll honom så främmande och likgiltig. Och han kunde gå fram till sitt bokskåp och plocka fram sina samlade skrifter som just kommit ut i nytryck, bläddrande förstrött mellan de poetiska styckena som gjort honom till landets främste skald. Och han la igen boken, ryckte på axlarna och sa till sig och den lilla värld som ännu fanns runt om honom att det han åstadkommit var skräp. Vem som helst skulle kunna skriva det han gjort. Men så skonsamt är trots allt livet att det vid denna tid sände honom en ung kvinna som tog på sin lott att ge honom någon ro. Hon började som hans sjuksköterska och vårdarinna och blev den sista som följde honom för sin kärlek och sina moderskänslors skull. Och där i huset levde de alltså sitt skuggliv medan några år flöt förbi. 1907, 1908, 9, 10, 11. Han bad henne bli hans hustru, men hon tackade nej. Hon var ju för obetydlig, tyckte hon, en tjänsteande bara. Och han var den store skalden som hon skötte som sitt eget barn, portionerandes ut den dagliga dosen brännvin på det han skulle finna någon lindring i sitt evinnerliga sökande. I dessa självanklagelser att bara ha skrivit skräp för publikens skull, då han ju egentligen borde skriva något helt annat. Något värdefullare, värdigare. Och så stor var denna unga kvinnas kärlek till den i förtid åldrade mannen, att när hon såg hans nätters ensamma fasa, kröp hon ner till honom i sängen och höll om honom som det barn han var, intalande honom att han var i sin moders sköte. Och de jagande rösterna tystnade för en stund. Det plågsamma försvann och han kom till ro. Och så blev det 1911 och en vinterdag gick den store skalden ur tiden, ännu inte fyllda 51 år. Det blev en ståtlig begravning och Nordens alla tidningar tävlade om att berätta hur märklig skaldens poesi var, vilket diktarsnille som gått bort. Och så drog skuggorna ut från detta gamla gröna hus på Djurgården. Och Fröding lever som alla vet alltid kvar i sin poesi, som han själv tyckte var så betydelselös. Och i närheten av det gröna huset reser sig idag en byst till minne över honom. Här levde Gustaf Fröding några skärvor av sitt liv. Sjung vackert i skorrande strängar. Sjung vackert om kärlek ändå. Inför det här programmet så har jag tittat på massor av filminslag från Halv sju. Och jag arbetade som skriptare på den tiden med just Halv sju, glömt bort att det var sån väldigt hög kvalitet på de här filminslagen. Vi hölls ju en väldigt hårda tyglar av Åke Falk som var projektledare. Och det var ju Kill Your Darlings hela vägen. Han var ju väldigt noga med att det skulle vara hög kvalitet, vackra bilder och så vidare. Och till slut så fick vi ju också erkännande och priser för den här programserien. Jo, vi fick många priser. Vi fick Expressens, vad heter det, publik. Publiken röstade fram Halv sju som bästa program flera gånger. Och sen fick Åke till slut stora journalistpriset. Till slut. Men varför var det sån hård kritik på programmet i början? Ja, jag vet inte. Jag tror att vi gjorde inte det program som de hade väntat sig att vi skulle göra. Alltså ett kvällsöppet eller något sånt. Sen var det ju det att vi hade valt en vänlig ton, helt avsiktligt. Och det gick helt emot den tidens idiom. Då skulle man vara så, vad heter det, provokativ som möjligt. Och den tonen hade vi bestämt oss för att inte använda. Och det retade ju vansinne på kritikerna. Jo, och jag minns också att man fick en känsla av att ni pratade så hemskt mycket. Och var så oerhört, hela programmet gick ut på att ni satt och gaggade med varandra. Men så var det ju inte heller. Nej, vi hade ungefär 30 sekunders påannonser per
per inslag. Ja, 30 sekunder eller en minut pratade vi någon gång. Men varför är det det man minns då? Ja, inte vet jag. Jag vet inte det. Det var väl det att vi retade gallfeber på dem. Jag minns att Åke sa att han kunde inte begripa att de hatade oss så passionerat. Det var för honom mycket fascinerande. Men visst fanns det väl en viss samhällskritik också? Jo, det gjorde det. Det var bara det att vi valde att säga det på ett annat sätt. Man behöver inte säga allting med en hård tafsig ton. Och vi trodde på den ideologin att vill du ha någonting sagt så gäller det att kila runt hörnet och se till att folk inte slår igen porten innan du säger vad du vill. Vad tänker ni på när ni ser sånt här? Ja, tänk efter. Ja, men vadå tänka? Det syns ju tydligt vad det här är, säger ni. Må hända med någon irritation inför tv-monopolets allmakt. Och dessutom i färg. Ja, man tänker på att nu är det helg och ledigt och slippa gå till jobbet. Har det skönt? Vad ska man nu hitta på? Gå ut och gå, kanske? Så kan man också tänka. Vad bra färgbild jag har. Det här är ju snyggare än i verkligheten. Den nyblivne färg-tv-ägarens stolthet blockerar ibland. Inte vet vi vad ni sitter där och tänker på. Men man kan ju börja undra. Hur länge får vi ha kvar sånt här? Hur länge finns det? Ängar och moln, vatten och gistna små hus, båtar och kullerstenar och människor. Det undrar vi lite till mans. Därför har vi av skattemedel möjliggjort Naturvårdsverket. Titta nu. Det är sånt här vi betalar en hundradedel av alla forskningspengar till, så vi får ha det kvar. Hela en hundradedel. En massa pengar det. Nästan 20 miljoner kronor. Till militärens forskning släpper vi till 35%. Lite över 600 miljoner kronor. Men det är ju en annan historia. Och vad ska militärerna med en massa ängsblommor till? Rätt som det är, och ganska ofta förresten, så ropar vi rädda miljön! Det står i tidningarna och sägs i radion och syns i tvn att miljön borde vi ta och rädda. Det är blommorna och vattnet och de små husen och alla kullerstenarna. Dagens miljödebatt säger det på olika sätt. Vi måste finna en väg att överleva, säger den hårdkokte debattören. Du ska icke skräpa ner ut i naturen, säger en gammal slager. Håll Sverige rent, säger systemets plastpåsar. Däremellan har vi nyckelord som livsbetingelser, fysisk riksplanering, strategisk samhällsplanering, innovationsstyrning, närmiljö, regionsprognostisering, kommunblocksanpassning. Kärt barn har en del namn. Säg blomma mitt i alltihop. Och det låter nästan lite löjligt. Hur länge ska vi egentligen dras med det här? Vad ni än gör, sitt inte där och bli melankolisk. Bilder på blommor och vatten och små hus och kol- och koksutköraren Joel Svensson och cykelbudet Holger Johansson. Ja, det är den nya vällusten. En sorts naturlyrisk pornografi i den skumma tv-hörnen. Det kan ju inte vara bra att bli melankolisk inför sånt här. Det är att omvandla en vanmakt inför det som sker just nu till något helt annat. Just till melankoli. Så helgdagsafton det är, borde man rusa upp och väsnas. Stoppa det här vansinnet som sker just nu. Kan vi inte ta ett avbrott i den svenska flatheten? Vi kräver helt enkelt att minst en femtiondel av forskningspengarna ska gå till räddande av blommor och luft och vatten. Och rätten att ha kvar kol- och koksutköraren Joel Svensson. Också han dömd att rationaliseras bort. Minst en femtiondel. Då får vi ha kvar det här ännu en liten stund.
God afton och välkomna till Sveriges magasin igen. Ett ganska ovanligt magasin den här kvällen, för det ska strängt taget enbart handla om statarna. Nu i oktober var det 30 år sedan Lantarbetarförbundets dåvarande ordförande Gunnar Sträng skrev under det avtal som avskaffade statssystemet. Det avtal som förvandlade statare till lantarbetare. Det var ett stort steg och det märkliga är, tycker många av oss, att det bara är 30 år sedan. Sen dröjde det ett år till den 1 november 1945, innan avtalet trädde kraft och det sista statarlasset rullade iväg. Kvällens gäster kan alla mycket om statartiden. Ivar Lo, som syns på den här bilden vid det sista statarlasset. Och som har skrivit många böcker och många reportage och berett jorden för den reformen. Och Sven Järstedt, han kom till Sveriges Radio som facklig redaktör 1952. Men då, för 30 år sedan, så var han redaktör för Lantarbetaren. Och här sitter Gunne Rodén. Hon är uppfödd i en statarlänga. Och Gunne är en av de statarbarn som Ivar Lo Johansson gjorde ett av sina många reportage om. Det är flickan mitt uppe på bilden här. Det här är ett reportage i C, 1940, skrivet av Ivar Lo. Statare och statssystem, det är obekant för många, framförallt för de yngre. Ska du berätta någonting om vad det var? Ja, det vore väl fel att säga att avskaffandet av statssystemet för 30 år sedan gick alldeles obemärkt förbi. För statarna själva var det ju en kolossal händelse av nästan universell art. Det enda stora de verkligen har varit med om. För Svenska Lantarbetarförbundet var det en seger, utan tvekan. För godsägarna, för arbetsgivarparten, ett nederlag. Men det var inte alla som uppmärksammade historien på det sättet, utan den tidens massmedia gjorde det inte alls. En dag när det sista statarlasset rullade bort på Sveriges landsvägar så var jag ute i Strängnästrakten med en fotograf. Och då ringde jag till Svensk Filmindustri som den tiden hade en journal där alla de märkliga händelserna uppmärksammades och sa att nu rullar det sista statarlasset. Det har vi inte tid med, sa de, för vi ska bevaka en fotbollsmatch på Råsunda. Efter 6:30 kom turen till Sveriges magasin och Gunnar Arvidsson bland andra. Och båda herrarna här som jag har placerat i den här mysiga hammocken kan man väl säga att... Mysiga och obekväma. Ja, men så brukar intervjuoffren ha det. Mm. Och ni är ju, ja, man kan väl säga att det ni har gemensamt är att ni... Ja, vi är gemensamt. Inte vi har samma hammock. Just det, inte särskilt insmickrande utan snarare lite elaka som intervjuare. Tror jag folk tycker. Ja, det där kan man väl utveckla sen kanske. Ja, det kan vi utveckla sen. Mm. Vi kan väl börja med Ivar Lo. Ja, skulle gärna vilja vara det i varje fall, ja. Det här programmet med Ivar Lo. Mm. Jag är lite imponerad över att du lyckades få honom till studion. Ja, jag är mycket imponerad av det. Dessutom var det roligt att se. Ja, det här är det enda programmet av alla de som vi gjorde. Jag tror att Ethel Karlström, vår nästan ständiga bildproducent, räknade ut efteråt att vi hade gjort 462 Sveriges magasin. Och det här är det enda som är kvar. Det enda som är bevarat. Just för Ivar Lo skull. För vi tyckte Manne Stenbeck, som då var planeringschef och är borta nu, han tyckte att detta var märkligt att höra honom berätta om statartiden, och det var märkligt. Mm. Men han, att jag fick honom, jag försökte innan dess, först tyckte jag det var lite genant överhuvudtaget att fråga honom, jag försökte förklara vad Sveriges magasin var, vi tänkte en sån man ser väl inte den lätta strunten. Men han visste väl, och han sa att till Sveriges magasin, det är där ni hade rötten och krokodilen, sa han. Dit kommer jag aldrig. De är avskyvärda, ja, du kan gärna höra att du är då var doktor rötten 462 gånger. Det var avskyvärda figurer, sa han. Men om de hade ändå varit John Blund, som är det ni vet, John Blund, ja, som jag tyckte var avskyvärd i 6:30.
den underbaraste figur som finns, Ivar Lo. Och jag ser när jag går på Hornsgatan så tycker jag barn och de går över gatan som det vore John Blund, han inspirerar dem. Och jag, är jag borta så skyndar jag mig hem till 6:30 för jag måste se John Blund. Alltså. Tänk, kan du tänka dig? Den store. Det var ju konstigt. Det var tur att du inte sa det när han var där. Ja, jag höll det hemligt för Drutten och Krokodilen. Ja, jag tyckte att vi kunde bli ledsna. Ja, man kan säga. Jag beundrar honom i alla fall. Ja, jag med. Du var Drutten. Ja, det var hon. Godnatt och alla barn. Vi ses igen imorgon. Tror du mig nu då? Ja, verkligen alltså. Gick du och la dig då? Det är 1000 minnen som strömmar in. Jag försöker inte påstå att du var liten på den tiden. För så gamla är inte. Ja, mindre i alla fall. Den här signaturen. Ja. Ja, signaturen. Vi kom alltså efter 6:30 och det var ju nästan dödsdömt. 6:30, du var ju verkligen med där också. Det var ju oerhört uppburet och hade enorma siffror. Därför är det här sådana här program där alla är med i allting alltså, och man talar om... Ja, en del av oss har ju varit med jämt. Ja, kom senare, i alla framgångsrika produktioner. Jaha. Vi kanske kommer till dig senare. Tack! Sent 80-tal, ja. Nej, tidigt, ja. Ja, ja, minns du vad vi var någonstans? Ja, vid signaturen. Jo, vid signaturen, ja, just det. Och då sa Ulf Thorén som var med i redaktionen att vi ska ta det stöddigaste namn som finns. Vi ska heta Sveriges magasin. Det var verkligen stöddigt. För att ingjuta mod i oss själva. Och det fungerade. Han valde signaturen din. Det var en verkligen bra signatur. Jag tror att det var en tysk låt med mexikansk orkester som fanns i Sveriges magasin. Eller så var det tvärtom. Svenska flaggan, ja. Ja, svenska flaggan. Alltså. Det var mycket egenom. Men det var effektivt och bra. Det var Ulf Thoréns verk. Det här att man valde dig som man... efter då den här panelen i 6:30. Fanns det en tanke bakom det? Det hoppas den, jag. Den, jag förstår att du undrar. Ja, men om man då säger så här att du har ju inte haft samma... du är inte samma sort som de som var med i 6:30. Vem bestämde det? Ja, du menar där var de snygga och vänliga och trevliga och glada i 6:30. Ja, ungefär. Ja, då var väl antagligen. Ska man efterträda någon så framgångsrikt så måste man väl ha någon riktig kontrast. Det var Håkan Unsgård som bestämde. Och han kom till mig. Det kan också ha varit tanken att det skulle kallas journalistisk underhållning. Jag frågade honom vad det var, men det kunde han aldrig förklara. Men det var beställningen både för 6:30 och för Sveriges magasin. Och då tyckte han väl att jag hade en relativt hygglig journalistisk bakgrund. Jag var på Dagens Nyheter många år och på tv och sånt där. Så det var det. Om Jonas då inte har sett så många Sveriges magasin, har du en aning om vad Gunnar Arvidsson gjorde innan dess? Ja, jag vet ju att Gunnar, eller Gunnar Arvidsson som jag också säger, var verksam på många olika fält, bland annat Dagens Nyheter. Ja. Och, du lyssnar i varje fall, det är fint. Även att han gjorde socialreportage. Hur länge har du legat så här? 14 dagar. Mm-hmm. Har du ingen bostad? Nej, det finns inga möjligheter att få något. Har du något jobb? Ja, jag byggnads det. Varför ligger du här då? För att jag inte kan få någon annan bostad tillfälligt. Ja. Var kommer du ifrån? Är du från Stockholm? Ja, visst. Jag har varit gift. Men jag ligger hemma. Ligger du skilsmässa? Ja. Uh-huh. Varför vill du vara i Stockholm då? Ja, det är ju bästa jobbmöjligheterna här då. Och så har man ju barnen här då. Så där det. Uh-huh. Har du sökt bostad länge? Ja, visst. Det är ju en skillnad just nu. Finns ingen chans att komma in på ett ungkorshotell eller sådär? Nej, det är väldigt små möjligheter. De öppnar ju 16:00 på eftermiddagen. Och då står det ju en 20-30 man och jag slutar med 16:45. Så det är ju nästan omöjligt. Mm. Men kan man jobba när man sover så här? Ja då, det går. Men det tar på krafterna i längden, va? Ja, det är en sak. Det är ju väldigt svårt. Det måste jag säga. Mm. Har du prövat andra login också? Ja, jag har försökt att få upp naturligtvis, men det är inte så lätt här i Stockholm. Inte. Mm. Hur länge orkar du hålla på det här viset tror jag? Det är det vi får se. Det inte har gjort det. Mm. Men det är bekant. Ja, det är inte så farligt som många tror. Det är inte många grader här inte? Nej, men det blir en vanlig sak det där också. Men om du går till Nattherbergen och sånt så kan du få hjälp, va? Ja, visst kan jag få det, men jag vill inte ha hjälp. Så. Du vill klara dig själv? Jag vill klara mig själv.
Och för det andra så vill jag inte ha någon hjälp från nykterhetsnämnd eller socialvårdande myndighet. Utan de kan helt enkelt dra åt helvete. Förstår du? Hur länge tror du att du klarar det så här? Ja, fy fan. Vad ska jag säga? Livet leker med mig och jag leker med livet. Ja, det vinner tror jag. Ja. Vilket är värst, är det att vakna? Ja, det är att vakna och så frysa och skaka. Vad gör du då då? Ja, herregud, ibland vet man ju inte vad man ska göra om man inte har en tioåring, håller jag på att säga, som man, eller en krona som man kan gå in och dricka en kaffe, för det måste man ju ha på morgonen. Ska du sova här natt? Ja, tänkte jag det, för jag var fullt på skrubba. Är det inte kallt under presenningen? Nej, det är lite kyligt, men jag drar rocken över skallen och så drar ner kepsen. Får du ligga i fred då? Ja, jag skulle nästan tro det, för det är ingen som stör mig. Vad gör du imorgon när du vaknar då? Ja, imorgon när jag vaknar så tänker jag som så att jag får ting, kan tänka sig att jag får tigga upp en kopp kaffe. Du har ingen jobb? Inte nu för närvarande. Jaha. Var det länge sedan? Det var alltså den 14 oktober. Så då. Du har frusit länge då? Ja, jag fryser inte. Jag får värma upp lite vin och... Mm. Vad tar du vägen annars då, om du inte hittar en bra presenning? Ja, alltså, om jag hittar någon presenning så tar jag en port som jag står öppen. Mm. Så lägger jag mig närmast ett element. Och portvaktaren kommer och säger, ja, får inte förorena så går det bra. Ligg kvar, så är du trött. Var det länge sedan du hade någon bostad? Det var alltså sen den 14 oktober. Hade du fast bostad då? Någonstans? Jag hade fast bostad alltså, på Mönsö. Jaha. Det var skördetiden alltså. Jaha. Du har inte försökt med en ungkarshotell eller Lattaberg eller så? Nej, nej. Jag ligger heller ute. Eller ute? Varför det då? Och varför? Jag vill ligga i lugn och ro. Så jag vill ligga och tänka på så, alltså, ja... Jag vill inte bli störd när jag sover. När jag arbetar då vill jag vara lugn och ro. Ja, vad arbetar du med då? Nu för närvarande har jag inte gjort någon ny generation. Nej, vad finns sen då att ta? Ja, skogsarbete. Pallar du det? Vilket? Pallar du det? Har du krafter kvar? Ja, visst. Det finns krafter kvar än. När åt du sista? Jag åt senast idag. Gör du det? Det var en kamrat som gör mig på mat. Ja, det är ett par år sedan dess och du var väl inte lika känd då? Hur fick du deras förtroende på det här viset? Det är lite imponerande tycker jag. Ja, det där var väl lite märkligt. Jag tror att det var det första reportaget i tv som gjordes om de här uteliggarna i Stockholm. Jag hade hittat en liten artikel på baksidan i Stockholms-tidningen. Det var en främmande värld. Det är ju mycket så, inte minst på tv i Stockholm, Agneta. Att man vet ju så lite om vad som för sig går utanför huset. Men det var nog första reportaget och jag tyckte det var omskakande. Och det, nu känns det skakande att se det, för det är ju likadant fortfarande egentligen. Bara att nu filmar vi i färg. Men vad sa de när man kom med tv-apparater och lampor? Nej, de i allmänhet var de så skadade av alkohol så att de reagerade väl inte mycket. Men jag hade också med mig en väldigt fin socialarbetare som heter Nydal. Det var han som, han hade deras förtroende. Och han skötte dem så långt det gick att sköta dem. Och han gick med mig på natten där. Det var nog mycket det som gjorde det. Men det var... Det, jag märkte aldrig något krångel. Sen gjorde vi flera fokus, hörde på. Det här var fokus alltså. Det gjorde mycket socialreportage och de gubbarna gjorde vi då och då. Jag märkte aldrig några svårigheter att göra det. Det var öppna, sympatiska herrar. Nu för tiden skulle det kanske ha följt som en utfrågning av ansvariga. Hade ni det? Nej, det var, programmet hade inte den formen. Det var en halvtimme i veckan och det var filmat reportage rakt igenom. Men vi hade nog aldrig något. Sen så småningom, flera år senare, ändrade karaktär och då kom några utfrågningar. Men inte på den här tiden. Mm. Det här är dock, det är, jag tror det är 22 år gammalt. Vad blev det för reaktioner på det här bland tittare och press? Jag minns inte. Jag minns att det här var i en träkåk på Ringvägen och natten efter det hade visat sig brann hela kåken. Förmodligen var det mordbrand, var någon som ville hämnas. Ibland inne en man till och med av de här. Det var mycket sorgligt. Men det kunde man inte förutse.
Ja, jag vet inte. Det skrev Fokus. Det var ju tacksamt att göra Fokus. Det var det enda programmet i sin art på den tiden. Det här är från vad vi kallar nollan. Det vill säga, det var med en kanal. Men det var ju väldigt lätt att väcka sensation. Jag kommer ihåg, vi gjorde en gång ett Fokus på när de skulle göra prov på katter. Det var någon professor som inte tyckte att han kunde inte vägra oss att visa det. Det var djärvt av honom. För att han sövde ner en katt med en spruta och sen rakade den på huvudet och satte på ett par elektroder. Och en halvtimme senare steg katten upp och var fullständigt frisk och allting var bra. Och det visade vi också att den var frisk och bra. Det blev bägge löpsedlarna på kvällstidningarna. Och hela löpsedeln och svarta rubriker och folk svimmade och folk grät och det blev en storm. För en katt som fick sova en halvtimme. Det var tacksamt att göra tv och socialreportage och medicinreportage på den tiden. Det här att vi vänjer tittarna vid saker och ting som de inte har tänkt sig, det får de uppleva ideligen. När Godmorgon Sverige började så trodde ju ingen heller att man skulle få människor att lyssna på seriösa samtal tidigt på lördag morgnar. Men det lyckades ju både Lennart Hylan och Sten Previn med. Jag tycker det var fantastiskt. Jag trodde inte på det när det kom. Tack så mycket. Välkommen Astrid Taube. Glad att du ville komma denna tidiga morgonstund. Ja, det är härligt. Har du sovit gott? Ja då. Gillar du morgnar? Ja, jag är alltid uppe vid 6. Jaså? När solen går. Vad gör du då? Ja, då gör jag allt med skulpterar och då har jag mest energi. Mm. Så jag som hönsen, när det blir mörkt då arbetar jag inte så bra längre. Nej. Nu är det ett par år sedan Evert gick bort. Ja. Evert 3. 3, ja. Mm. Tiden går så fort. Du, har en känsla att du matchade honom, du hjälpte honom fram genom livet? Ja, det kan man väl. Jag menar, alla människor får ju stötta varandra, antar jag. Och han behövde ju någon som hjälpte honom. Fick du själv avstå från någonting, tycker du? Ja, avstå. Det är ju klart att man inte kan arbeta med sitt eget yrke på samma sätt när man har hus och hem och barn och sånt. Din egen konstnärliga görning? Ja, och det var det som... När det är ljus, då kunde man gå på morgonen innan huset vaknade och arbetade i lugn och ro. Mm. Hur har det gått sen då, sen du blev ensam? Ja, sen har jag ju bara arbetat. Så hela huset är bara en verkstad för tillfället. Det finns inga rum och ingenting kvar längre. Det ligger saker överallt. Ja. Och det är ju det roligaste man har att arbeta, eller hur? Mm. Det enda man har egentligen. Och det fick du inte göra förut då, menar du? För att du fick arbeta. Man räknar ju allt arbete. Städa och baka och pressa kläder och borsta skor och så vidare och så vidare. Och passa tider för Evert. Det är ju också ett arbete. Hur var det att passa honom? Ja, han var alldeles... Det fanns inga regler, ingenting. Vad kunde hända? Vad det kunde hända. Jag menar, det fanns inga tider eller någonting. Det var bara att ta det som det kommer, säger jag. Jag har alltid lärt mig att ta allting som det kommer. Och då får man kvickt ordna det på det sättet. Både det positiva och det negativa? Ja, båda delar. Det kunde vara bägge sorterna, misstänker jag. Ja, det var det verkligen. När man är konstnär så har man ju alla sorter. Mm. Ja. Var det svårt att vara två konstnärer? Ja, det borde det inte vara. Jag trodde ju när jag gifte mig att där skulle jag stå i min ateljé och han skulle sitta och skriva i mitt rum. Men det blev ju inte alls på det. Utan det var ju... För det första så fanns ju inga tider och inget sånt. Men det gör ju ingenting. Jag menar, man ska ta allting som det kommer, säger jag. Mm. Om det hade funnits jämlikhet på den tiden så skulle det kanske inte ha varit så. Om du visste vad jag är jämlik. Är det? Ja. Jag är den mest jämlika i hela världen. Alltså? Ja då, jag har uppfostrad. Det var ju bara bröder i min familj. Och så var det bara pojkar som bodde runt omkring. Och jag var ju en av dem. Jag tänkte aldrig på att jag var annorlunda. Och pappa eller mamma tänkte aldrig på det heller. Det är ju klart att det är skillnad. Att vi är olika, kvinnor och män är olika. Men vi är ju lika bra. Ja, om vi är bra, är vi dåliga så är vi dåliga. Eller hur? Mm. Ja.
Upptäckte du tidigt att Evert var en så stor national tillgång? Ja, på ett visst sätt så gjorde jag det. För det var ju egentligen hans kolossala musikalitet och konstnärlighet som drog mig till honom. Mm. Vad tyckte du bäst om hos honom? Ja, bäst och bäst är svårt att säga. I hans konstnärskap? Ja, bäst i hans konstnärskap. Nej, det kan jag inte säga, för att det flöt ihop alltihop. Han är ju mest känd för sin musik naturligtvis och dikter, men dikterna kan läsas alldeles utan musik och musiken kan spelas utan dikter. För musiken är tillräckligt vacker att bara vara i sig själv. Mm. Och dikterna kan man läsa precis utan musik, läsa verkligen. Det är ganska lustigt att du säger så, därför att vi tänker spela sen. Mm-hmm. Just musik. Musik, ja. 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 Jag tycker den är underbar. Nu tar vi någon annan. Och ska vi tala om kärleken då? Ja, den. Vad vill du tala om den då? Därför att den är vacker. Kärleken är mycket fin när det verkligen är kärlek. Och det finns ju verkligen kärlek, fast den har nog blivit på sparlåga nu för tiden. Varför det? Jo, jag anser inte det är kärlek som man kan tjäna några månader eller ett par år för kärlek. Det är någonting som sitter livet ut. Och inte som nu, har de ju bara vikarier, säger jag. Man måste ha trogen en människa, menar du? Ja, men du kan väl inte plötsligt säga att du inte älskar ditt barn längre, till exempel, va? Nej. Och lika så älskar man en människa, så älskar man den människan så som den är. Jonas, det sägs att du började din karriär genom att intervjua den store Lennart Hyland. Ja, jag försökte faktiskt det vid ett tillfälle. Det var ett program som hette Häftig fredag, som var mest avsett för ungdomar. Och där så träffades vi. Men det var inte direkt sändning, utan det var bandat. Och där var vi väldigt skeptiska bägge två, tror jag, mot vad det skulle bli. Vad du skulle bli? Nej, vad det skulle bli av den intervjun. Hur blev det då? Jag tycker det blev rätt intressant faktiskt. Jag tyckte att jag försökte där få fram vissa drag hos Lennart Hyland. Jag tyckte också att jag fick fram vissa drag. Därför att jag menade då att tidigare så har en sån människa som han alltid behandlats väldigt respektfullt i sina sammanhang. Och jag försökte vara lite respektlös och ouppfostrad. Och jag tror att många människor mår bra av det i tv-program. Att man inte är så väldigt hövlig och väluppfostrad. Jag försökte vara lite ouppfostrad. Det trodde jag var din natur. Egentligen är det ju det, men så fort man står på en scen eller finns med i en tv-ruta så drabbas man av en mängd olika hämningar, om man är någorlunda normal, menar jag. Sen finns det de som är hämningslösa. Mm. Jag nämner inga speciella namn. Och det där tycker jag är intressant att veta hur det fungerar. Jag tror att det är så här att om tittaren uppfattar intervjuaren som enbart elak och nästan sadistisk, så kommer alla sympatier att falla på intervjuoffret och intervjuaren gör därmed bort sig. Men om tittaren uppfattar som att det här är en sorts lek som bägge parter är med på för att skapa underhållning, då kan det fungera. Och, men i början på måndagsbörsen så var ju inte tittarna riktigt säkra på vad det riktigt du... Nej, just det. Det är en ganska lång inkörningsperiod om man är ny i branschen. För mig tog det ungefär ett år, tror jag, innan folk började tycka att det kunde vara någonting. Det här greppet. Men så upptäcker jag ju nu här idag att heter du Arvidsson? Har använt den där rättsamma metoden tidigare. Det känner inte jag till så noga då. Jag trodde då att jag var epokgörande. Jag förstår nu att jag inte var det. Sen har ni någonting annat gemensamt, kan man väl säga. Att ni är inte den där tillbakadragna reporten som helst inte syns och märks. Nej. Är det någon medveten... Ja. Ska jag svara på det? Eller? Ja, du kan börja. Ja, just det. Jo, alltså jag anser att det är en filosofi... Fällde du det här med undan, ja. Ja, just det. Den blyga violen. Jo, jag anser att det är en filosofi. Alltså att det är en viss sorts intervjuer som man kan göra så. Sen kan man diskutera om den typen av intervjuer ska finnas. Vilken sorts intervjuer kan göra så, menar du? Ja, det är en typ av underhållningsintervjuer. Där bägge parter samspelar för att nå ett visst resultat. Och där det är så att säga ett någorlunda jämbördigt samtal där bägge deltar. Sen kan man göra andra intervjuer om man till exempel ska fråga ut just en uteliggare som Gunnar gjorde.
då är det inte alls säkert att man ska vara lika pompös som till exempel jag brukar vara. Då kan det vara en annan sak, men jag tror att i den här underhållningssammanhanget så kan det fungera rätt bra. Det blir ett slags drama där ingen vet riktigt hur det slutar. Det ska vara ett oförberett. Om du nu skulle välja ut något sånt sammanhang där du tycker det har fungerat bra mellan dig och intervjuoffret, vad skulle det bli? Ja, ta till exempel en sån tillmötesgående artist som Mel Brooks. When you were little, Mr. Brooks, did they give you a message like you are going to be the president of the United States? Jag frågar nu Mel Brooks här en oerhört intressant fråga. När du var liten och uppfostrades, vad fick du då för budskap med dig? Nej. Nej? No, they didn't, no. My message, my mother gave me one message. Eat everything on your plate. That was my message. Uh-huh. Ja, budskapet var alltså ät upp och spring ut och lek, yeah. Ungefär i fri översättning. Well, how did it then all start, Mr. Brooks? Can I call you Mr. Brooks? Absolutely. Please. Thank you. Yes. How did it all start then, Mr. Brooks? I mean, you can call me Mel. Thank you, Mel. When did you become the comic? I mean, the comedian. Well, I worked, you know, as a little boy in a summer camp, and I was 6-7 years old. Everybody had a routine, and I had nothing. I had nothing but, you'll have to explain this to them. Wait, bear with me. Go ahead. Jag var på ett läger när jag var liten, alltså, och alla höll på att skoja, gjorde olika roliga saker. Jag hade ingenting. Det enda jag hade var en kam. A little comb. That's all I used as a comedian, as a comic, I used a comb. Det var allt jag använde. And that was my whole act, was this comb. Det hela grejen var alltså den här kammen. Yeah, at first I would do Hitler with the comb. Then I would do Stalin with a comb. Trotsky with a comb. Rudolf Valentino. Hiawatha. Moshe Dayan. Pinocchio. Everything was with a comb. Put the body to sleep altogether. Never. Alltså, försök inte somna med hela kroppen på en gång. Aldrig! Because you scare the body. Därför att då skrämmer man kroppen. Yes. You put the body to sleep in sections. Man släpper kroppen till sömn, yes. I små delar. Right. First. First. You put the toes to sleep. Släpper man tårna i, yes, sömn. You say, good night, toes. Good night, toe. And the toes drop off. Och tårna faller i sömn. Yeah. Then you say good night knees, you put the little kneecap on the knees. Yes. Sen säger man god natt till knät och sätter en liten mössa på knät. Så, yes, somnar det, ja. Then you put the belly to sleep, stop the burbling and the gurgling and the burbling and the clamming, go to sleep. Alltså söver man magen då, alltså då slutar med sitt bubblande och slåpande. Burbling and slåpande, yes. That was okay. And then you to the heart you say, don't go all the way, just take a nap, you know. Yes. Och till lilla hjärtat så, yeah, säger man alltså, yeah, sluta inte helt, men gradvis. Yeah, but the most difficult part to put to sleep is the brain. The brain is always active. Yeah. The brain is always nervous. Det svåraste är alltså att få hjärnan att sluta och börja sova. Den är alltid aktiv, den jobbar hela tiden. So you say to the brain, rockabye brain in the cup, rockabye, ja, brain. Man säger alltså till hjärnan, nu ro slumra in i huvudet så fint. That's good. Yeah. That's good. What are you doing Thursday? You want to work with me in Copenhagen? I have an act. Sure. Okay. Yeah. It was very nice. We'll split the money. We'll split the money evenly, 90-10. Okay. Don't worry about it. That's though. Quite okay, right, with me, yeah. Sure. Anything you say, Mr. Brooks? Yeah. I would like to ask you the following questions. Actually, you are Jewish. No. No? No. Jag frågade här om Mel Brooks är av judisk härkomst, och det är han alltså, men vi ska se vad han säger. No, not, you see, I was born... I wanted to be in show business. Yeah. So all the Jewish comics were big in show business.
So I decided I was born with a little tiny nose, a little nose like this. Ja, alltså jag ville vara med i showbusiness i skådebanan och då men jag hade väldigt liten näsa. That's true. Och då var true. Jag tvungen att öka den i omfång för att liksom komma med i det hårda gänget. And then so I wanted to be in showbusiness. I broke my nose. I pulled it out. I made my eyes small. I made myself short. And ja, that's why I'm successful. I see, yes. Right. Man behöver egentligen alltså bara dra ut näsan och trycka ihop kroppen så ordnar sig det där med showbusiness. Vad är egentligen, finns det någonting som heter judiskt skämt? Alltså, what is a Jewish joke? There are many Jewish jokes. One little Jewish joke is, for instance, a big Russian is walking around the street, a big strong man, and he says to a little Jew, where I am lost, where is Kozlowski Street? Ja, det är alltså en jättestor ryss som har gått vilse i någon stad i Sibirien eller så, och på 1800-talet. This is the 19th century? Yes. Okej, okay. Det är 1800-talet. Och han pekar på en liten jude och frågar, var är Kozlowski gatan? And the little Jew says, here, hold my packages. Kan ni hålla i mina paket här, tack? So the big man takes the packages and the little Jew says, I don't know. Ja, då kan man fråga som med de här herrarna i den här soffan. Gunnar, vem hade huvudrollen i den intervjun egentligen? Ja, det var ju ingen tvekan om att det var Jonas, men du hade bra assistens. Ja, nej, ja. Nu tror jag du skojar lite här. Det är klart att det var Mel Brooks. Och han, det här, ja, det är roligt. Ja, det är en oerhört generös människa och en generös artist som, menar jag, i det här fallet ställer upp på att samverka, så att säga. Att det är på något sätt en förutsättning för att det här ska fungera, det är att artisten verkligen är beredd att samverka på det här sättet. Och det är ganska få som med den glöd och energi som man har kan gå in för det. Så det här var ganska ordentligt repeterat? Ja, det var en av de få intervjuer som faktiskt var preparerad med både frågor och svar. Det var några improvisationer som när jag började sjunga och så, men annars var det, visste han vad jag skulle fråga och jag visste vad han skulle svara. Ja, det blev gräsligt bra. Men frågan är om man inte kan göra ett sådant här program helt utan programledare. Ja, det blir nog. Det har vi nog frågat oss här i soffan, ja. Finns det sådana? Mm. Men då kunde jag ställa en fråga till Lena. Vad var det jag skulle fråga Lena just då? Jo. Ja, hur hon närmar sig en roll, till exempel. Ja. Kan du tala om det, så att säga? Jo, jag kan tala om det. För mig handlar det om två saker. Det är att jag tycker om små, korta repliker. Vad gulligt! Ja, men jag gör att vara, det. Punkt, eller inte vara. Ja, små, korta repliker. Att... Och helst liksom ja, så här, alltså så att det är lätt. I övrigt så tycker jag att det är svårt, va? Och det tar emot. Det tar emot alldeles väldigt mycket, va? Och det sitter på tvären, va? Mm. Från början till slut så sitter det på tvären och jag vill inte, va? Jag vill inte. När jag börjar repetera då känner jag vad jag verkligen vet, och det är att jag inte vill. Och sen fortsätter jag med det. Och jag känner varje dag jag vill inte gå och repetera. Mm. Och sen, men hur man håller på med det här, va? Så det är klart att varje gång man liksom kommer igenom en liksom ett sånt här motstånd eller en blyghetsvall, va? Så blir, då är det lite, då kan jag, precis när man har gått ifrån repetitionen, va, så kan det vara kul med teater ett litet tag. Ända tills man ska dit till nästa repetition, va, och det börjar om liksom med att ta emot så där och bara 17, va. Och så sen så till varje föreställning, va, så vill jag inte spela. Och så sen efter, då tycker jag att det är jättefint med teater, va. På ett sätt så handlar det alltså om hela tiden en helsikes massa motstånd. Och helsikes massa att det är svårt. Thomas Mann som författare, det är de som har svårt att skriva.
Ja. Det är precis samma grej. Mm. Att, alltså alla människor som inte är författare, de skriver glatt långa brev. Men författare, bara ser vitt papper så blir jag alldeles förskrämd. Ja. Det otäcka med att spela teater, det är ju alltid att man blir påmind om vem man är. Mm. Och det är klart att det innebär ett ohyggligt motstånd. Va? Man, det finns ju, tycker jag, en drift när man spelar att nå områden som man vill uppleva lustfyllt. Liksom du kan läsa en text, till exempel en pjäs, och tänka den här pjäsen tycker jag väldigt mycket om. I den här pjäsen ska jag till exempel göra då brevbäraren. I tredje akten till exempel. Och du tänker brevbäraren i den här pjäsen, han är naturligtvis 1,95. Kraftigt byggd. Han har sånt där tjockt, svallande hår, en liten kort näsa, något kort ansikte och ett klingande organ. Med den förutsättningen går vi in på scen och tänker så här, men kanske, kanske. Och så säger så här, god morgon! Och så pajar liksom den brevbäraren. Man tänker, nej men jag får nog lägga upp det på att han är kring 1,70. Lite tunnhårig, gråaktiga ögon. Egentligen vettskrämd. Gråaktiga? Ja, jo. Men förstår du, och det är klart att det är väldigt obehagligt. Varje gång man hoppas på att man ska vara en mörkhårig, eldig bjässe med basröst. Att ständigt bli påmind om hur man ser ut och verkar. Så du sa någonting så här om att man föreställde sig en gestalt, en brevbärare som stor och tjock och blåhårig och spansk, och så ser man ut som Gösta Ekman. Eller man föreställde sig Hamlet som liten, tunn och smal, och det kommer in en stor tjock människa och spelar Hamlet. I verkligheten så är det väl de skådespelare som man upplever som starka eller bra, det är den som kommer in. Och i trots, alltså plötsligt så ändrar man uppfattning. Ja, naturligtvis. I verkligheten så var det väl så, förresten har jag läst någonstans, att den skådespelare i Shakespeares trupp som spelade Hamlet var en tjockis i 40-årsåldern. En jävla tjockis. Nej, men jag menar, men säg det inte åt honom. På gång har sett dessa underverk inträffa. Jag menar, så det är det att i trots... Ja, det var ju underbart. Det inte behövs någon programledare. Nej, inte med det. Nej, gäng, det är klart. Mm. Vad var det här? Det var jag heter Svea Kanal. Det var en serie med program som gjordes. Och de gick till så, har jag hört, att man hade alltså en kamera, eller flera kameror runt omkring, och så, som inte egentligen syntes för de medverkande. Och de höll på flera timmar, och på så sätt så glömde de bort att det faktiskt var en bandning och en inspelning, och var väl därför det blev så här bra. Mm. Ja, bra var det. Mm. Nu ska man inte glömma bort att det har gjorts andra program senare år, även utan programledaren, nämligen Berättelser ur bakfickan. Men Jonas, det program gillar inte du. Jo, jag tycker väldigt mycket om det. Alltså. Det är ett jättefint program. Men jag tycker också att tillräckligt starka programidéer tål att skojas med. Alltså. Eller hur? Ja. Min historia är ju självupplevd. Det hände ju för ganska många år sedan, men jag har tänkt så oerhört mycket på det. Det var under Melodifestivalen. Och det var då en tysk, en fransk, en norsk och så var det Bellman. Och då började tysken med att sjunga Ich liebe dich. Och sedan så sjöng fransmannen Je t'aime. Och efter det så sjöng tysken Jag älskar dig. Sen var det Bellmans tur. Och han sjöng ju en uppsjö av sånger. Han hade ju så oerhört många att välja bland. Ja, där tror jag att jag stannar där. På sköna stunder vid middagsbordet. Som författare så kommer man ju väldigt ofta i kontakt med väldigt många människor. Och jag tycker att det är väldigt, väldigt roligt, för att inte säga intressant, att få växla några ord med andra genier. Och jag tänker då bland annat på mitt möte med den store Einar Sandstrand.
Ett möte som förövrigt ägde rum för, ja, bara ett par timmar sedan. Och det sista han sa till mig, förstår ni, Einar, det var, nej, det tror jag inte. Och jag tycker i den lilla meningen finns lite grann av Einars, jag tvekar inte att säga, omkull, runkeliga, skepticism och kritiska inställning som är så fina. Det är ja, om jag ska säga någonting så ska jag väl säga att det är väldigt skönt tycker jag att komma ut ur skrivkammaren så här som vi får göra och träffa många olika roliga människor och sen att jag får träffa er också. Sen säger ju folk ibland att vi som skriver, vi kan inte prata. Och jag tror att det är så också. Jag kanske ska stanna där. Ja, det är. Just det. Apropå skalbaggar och när jag reste i Kokoadai så kom jag att tänka på en sak som faktiskt hände häromdagen. Mm. En stor stinkande bestikar hoppade in i vårt hus och slog ihjäl min man och stal alla mina fotoalbum. Mm. Och jag tänkte att det här kan jag ha användning för i en bok. Och nu har jag användning för det i tv också. Allt det där gör att jag känner mig väldigt glad. Apropå fotoalbum så tog min ingifte bror en gång ett fotografi på mig och min syster i bara mässingen. Under det att en egyptisk amatörgynekolog stod på håll med kikare. Och jag tänkte i den stunden att vore det inte för den där resan till Jugoslavien som jag begav mig ut på 1965. Ja, då hade vi ju aldrig köpt den där Volvo Amazonen som vi sen sålde dyrt. Och just när vi sålde den så minns jag att vi passerade, för den nya köparen bodde nämligen här strax intill. Och då passerade vi gatan här och då, liksom nu, kände jag det här att det var lite varmt i luften förhållandevis. Och jag känner att det är på något sätt, jag tvekar inte att säga det, men det täcker väldigt fint vad jag känner idag. Känner inte du på samma sätt, Berit? Jag har tänkt så oerhört mycket på det. Det var under Melodifestivalen.